mic here, Easy Music Center, with Nick Gerson, our guitar instructor, who's playing the new Blackstar 100-watt head, and we're going to let him tear it up and see what you guys think. It's the 18-stage 100. Here's a clean channel. So Nick, what do you think? Oh, jävligt bra ljud faktiskt. Det är jävligt rent ljud. Super, det rena ljudet här. Som juletid, julegris. Crunch här är ganska tyngre ljud. Metallica. ODS, alltså första disten. Andra disten. Nick Gertzin, guitar instructor, Easy Music Center, playing the Blackstar HT100 head. Tack ska du ha. Aloha.